välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Fortnite. Det har kommit en uppdatering till det här spelet. Och sen så har jag någonting jag måste faktiskt erkänna, att jag är ju uppenbarligen inte riktigt läskunnig. Det är nämligen så här. Vi börjar med det första. Här så... Jag har ju gått och letat en village i Grassland och letat Dryland Valley en village. Men det är ju inte det att jag ska leta och hitta en sån. Jag ska ju bygga en sån. Men jag ser till och med att i den här uppdateringen så har de faktiskt förändrat texten. För nu står då Grassland Village. Use the building eller build menu. Använd byggarmenyn för att placera en village square i Grasslands. De har ändrat texten. Nu går det som inte att misstolka. Men jag misstolkade det tidigare. Jag fick en kommentar. Så tack för den kommentaren. För det var det som gjorde mig uppmärksammad på att... Men vänta nu. Har jag läst helt fel? Jag hade läst helt fel. Jag hade förutsatt ständigt att jag inte läser instruktioner. Jag bara gör. Jag tror att jag vet bäst. Men sen har det kommit då en uppdatering på det här spelet. Vilket är riktigt, riktigt nice. Så att man har fått ett kodex. Så nu kan man se sådär saker man kan bygga, crafta, liksom det som jag har låst upp. Så att jag kan se liksom, men vad är det? Och där, vänta där. Ah! Nu! Powercell, glas och biomassa. Aha! Det är så med ett batteri. All right. Jag måste göra biomassa. Och för att göra biomassa, då behöver jag ju... Då behöver jag göra en inte en food processor, utan jag behöver göra... Vad gör jag då för någonting? Stonebreaker, nej. Är det food processor? Eller en compost bin. Där, biomass! Det är en kompost! Jag måste göra en kompost! Men det är strunt sak samma. Det är inte det som är det viktiga. Det viktiga som jag ska göra nu är att jag ska först ta mig till min workbench. Den är här borta. Och så ska vi göra så här. Och så ska vi ta och fixa svurd. Longsword. Alltså craft 2 stycken. För jag vet inte om det här har varit en grej tidigare. Men nu, vart har vi fishface som heter fishstick? Jag vet, men jag kallar för fishface. Så, continue. Okej. Okay. Take this gift longsword. Nu har han fått ett svärd. Vänta. Nej, fick han det dåliga svärdet? Ja, strömsak samma. Sen tror jag. Jag tror att jag har fått ett större inventory också. Jag är osäker. Men det kan vara att jag har fått ett större inventory. Jag är inte helt hundra. Men allting är till det bättre. Och sen, hur tar vi det? Det är som att det här spelet bara fortsätter att ge. Det ger. Så därför ska vi ta... Vi ska ta den här. Nu när jag vet hur jag kan crafta batterier, då ska vi ta och åka hit bort. För här finns det någonting spännande. Tar och ställer mig. What? En ny gubbe. Den ser jättecool ut. Ja, det är dinosaurien. Triceratops. Ah, det är Battle Bus. Jag läste en grej om det typ häromdagen. Att det skulle komma någonstans. Man kan fast travela mellan saker. Så det här betyder... Battle Bus Station, choose the destination. Got it, see ya. Oh, wow. På riktigt. Vänta. Vart där? Fast travel? The bus station. What? Vänta nu. Okej. Okay. Så den här lilla kartbiomen, det är det som är Star Wars-ön. Sen finns det en ö här. Sen, men alltså det här måste bli... De måste addera en massa saker. Det måste bli större. Jag tycker kartan är mycket, mycket mindre förut. Det är en jättekarta. Åh, så nice! Så sjukt nice! Let's go! Jag blir så glad. Så då kan jag ta mig hit. För att jag ser ju inte någon anledning till att inte ta sig hit. Confirm and board. Jag ser ju ingen anledning att inte ta mig hit. Så nu kommer då... Kom bussen och hämta mig. Jag vet hur coolt det var. Nu kommer hämta mig. Så fick jag hoppa in i den. Så bara... Let's go! Yeet!
Please. Åh! Oh. Buzz in flight. Hur gör ni då? Hey, let's go! Kolla, så sjukt nice! Det är... Vi har släppt också. Så jag får åka ner. Exit bus soon. Watch your step. Very cool. Very... Vi ska ju dit bort. Så. Och nu blir jag släppt. Åh, så blir jag släppt. Det var nice. Vänta, visst är det... Vänta, visst är det hit jag ska? Eller? Nej. Nej, jo. Nu är jag på... Jag är lite långt ifrån dit jag ska ta mig. För jag ska ju ta mig... Zoomar ut. Jag ska ta mig dit. Men där finns det någonting. Vad är det som är där? Det är en bi. Åh, jag måste gå och kolla. Jag måste gå och snoka. Alltså nu när jag har... Oj, där var björn. Där var björn som inte sover. Ja! Han står där uppe. Och så är det troopers som skjuter på björnen. Let's go! Ja. Om ni pangar på den så kan jag smiska på er sen. Let's go. Det här har varit jättebra. Alltså det är så mycket bra saker som händer så jag blir råd. Han hoppar inte ens ner därifrån. Han kommer bara ta det. Björn, ni kommer bara ta det. What? Det är till och med så hög volym så jag måste sänka volymen. Jag tycker det här är awesome. Det här är awesome sauce. Men sen har jag lite troopers som jag måste ta hand om efter det. Och det där gör... Det gör ganska ont. Så jag tror att jag tar... Jag tar sätter den där. Panga på nu då. Panga på björnen. Panga på björnen. Nej, ja, nedrans. Det var inte så jag skulle göra. Jag ska bara hoppa upp. Hoppa upp. Hoppa upp. Hoppa dit. Hoppa dit. Och så hoppa så där. Och så... Let's go. Nej, det gick inte. Aj, nej, men fish face, vad håller du på med? Fish stick! Är det galet? Wow! Att ge dig svärdet var typ det bästa beslut jag har tagit någonsin. Du slice and dice dem på en gång. Herregud, det där var ju awesome. Alltså, fish stick! Fish face menar. Jag vet han inte fish stick, men fish face. Alltså, vilken hjälte. Han bara köttade på. Vilken hjälte! Vänta, vi har någonting där uppe. Det här var superintressant. Jag klarar mig. Jag fick en fisk! Blue small fry! Smoked fry fish. Alltså jag har ju inte lärt mig någonting om det här spelet. Det finns så mycket man kan göra. Jag är sjukt taggad. Råtaggad. Allting går... Nu kan jag öka volymen igen. Alltså allting går liksom min väg just nu. Allt går bra. Bara så att du vet, Patta, nu har du jinxat det här. Det kan jag gjort, men vi ska... Är det här? Där! Okej, så det är det som är bus station. Jag fattar. Så att ska jag ta mig tillbaka till... Ska jag ta mig till bussen? Då måste jag ta mig hit. Jag är helt med. Men, jag är lite nyfiken på att bara snoka här. Vad har vi här? Nu när Fishface har ett svärd och är bara liksom på hugget. Jag säger, let's go. Seabed assignment. Nähä. Ja, du, vet du vad? Nu. Jag ska bara, ja! 10. I skada, let's go. Du har ingenting att komma med. Varför är jag så långsam för? Search. Betala de här sakerna. Fick inte allt. Jag kan inte searcha den. Ja, strunt sagt samma. Det här är nice. Det här är riktigt, riktigt nice. Det är fruktansvärt varmt i mitt rum här. Det har varit kolossalt varmt idag. Det har gått från ett... Alltså man är mycket långsammare nu än man var, alltså vad man var innan. Det här är en massiv uppdatering. Det är jättemycket som uppdateras. Är det för att jag är over-encumbered kanske? Vänta, 32! Jag har fått mer! Det var 24! Det var 24 slots tidigare. Nu är det 32. Nice. Alltså, vilken upgrade. Så att det egentligen, nu är jag så där, jag är för tung. Det måste vara det som är grejen. Så därav så är det svårare för mig att gå. Det är ganska logiskt. Och jag tänkte, kan jag inte
Men visst kan jag använda min glider. Så. Där. Lite synd att jag inte får ha min Spooderman glider. Trots att det är fruktansvärt varmt här. Alltså, Fishface menar. Att Fishface nu har fått ett svärd. Excellent. Riktigt, riktigt nära. Kan jag plocka bort saker som inte jag vill? Det där behöver jag inte. Jag tror inte den väger så mycket. Den där, den är sämre. Marginellt. Vad är det mer som jag inte vet? 12 stycken wheat grain. Herregud, det var mycket. Alltså de här blasters, jag struntar dem. De är för dåliga. Ah, går fortfarande ganska långsamt. Blasters är, de går sönder för fort. Jag tycker inte att det är värt det. Vänta, jag måste sluta springa. Jag måste ta och få lite mer stamina. Och sen kan jag åka. Det här går ju ändå snabbare. Det går ändå snabbare. Jag ska ta mig tillbaka till... Aj! Ja! Aj, okej. Okej. Det blev som det blev. Ja, vi har en till bus här borta. Vi ska ta och slicea den också. Jag är inte rädd för ravarier längre. Den här bowcastern, den ska jag också använda. Skunk! 14 skada! Och det var inte ens ett headshot. Va? Din rackare. Ja, det var inte ens ett headshot. Ja, hur som helst. Riktigt nice. Jag kan direkt säga att jag tycker att den här uppdateringen var awesome. Nu vet jag hur jag ska göra för att crafta saker. Jag ska ta och crafta batterier så jag får åka runt med min farkost. Jag borde bygga en större. Åh, tänk om jag skulle kunna bygga liksom en bas på hjul. Hur coolt hade det inte. Man kanske kan göra det. Kan man, alltså hur stora plattor kan man... Åh, så mycket nya tankar. Vart är jag på väg? Är det där som är basen? Ja, där är det. Så mycket nya tankar, så mycket nya idéer, så mycket som jag borde kunna, som jag skulle vilja göra, som jag förhoppningsvis kan göra. Very cool. Very, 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 very cool. Men hur som helst, det som är awesome, det är att jag borde göra fler sådana här pluttar så att de kan göra grejer. Vad var det? Vänta. Hej, Plastoid! Jag har ju fixat dem där. Jag behöver bara Plastoid. Visst har jag det? Jag har det här. Jag har massa Plastoid här. Inte där. Inte där heller. Jag har massa Plastoid. Inte där heller. Inte där heller. Yes. Let's go. Plastoid. Let's go. Då kan vi uppgradera den här. Upgrade Village. Very cool. Galactic Lodge. Det låter awesome. Jag gillar det. Nu ska jag säga, Hive of Innovation and Discovery. Ja, craft a rebel workbench. For Myrna to tinker at. What? Vem är Myrna? Now this is engineering. Okej. Clear a site. Okej, jag ska cleara en site. Det här, jag har lärt mig mina misstag. Så att nu vet jag vad som är clear a site. Så vi ska ta och hacka bort det här. Vi gör det. Jag hade ju som tänkt att jag skulle göra andra saker. Men nu det händer så mycket, mycket trevligt och roligt. Så då känner jag att vi go with the flow, så att säga. Det blir riktigt bra. Let's go. Och så får jag ännu mer XP. Jag behöver ha XP till vanliga Fortnite. Så jag kan få lite coolare skins. Förhoppningsvis tror jag att jag och Danne ska kunna spela en till Fortnite-video. Nu var det länge sedan vi gjorde det. Och det kan kanske, om jag får lite feeling, vara så att jag gör en Fortnite-video solo. För jag har faktiskt, även om jag inte tror på det, men jag har faktiskt vunnit. Jag har vunnit, alltså jag är inte helt tappad bakom en vagn. Jo, jag är ganska tappad. Jag är ganska tappad bakom en vagn. Men inte helt. Typ bara till 99,9%. Granit kan vi ta. Och så tar vi den där. Sen så vill jag ju ha... jag vill ha det här trät. Vad jag kan avlägsna? Den. En single pil. Då tar vi Woody istället. Woody. Very goody. Okej, men har inte jag tagit allting här nu? Jag tycker att jag gjorde. Är det för att det är en sån där? Kan man göra så här. Och så kan vi bara få bort den.
vi tar den i, vi gör så här, vi tar den i inventory och så tar vi upp den där. Nu då. Det är clearat. Det är clearat. Clear sight. I have cleared the sight. Är det någonting som är här på marken som inte är clearat? Alltså allting är clearat, vad håller du på med? Vad håller du på gafflan? Har jag tappat igen? Jag sa ju typ just att jag inte... Jo, att jag fortfarande är tappad. Men det måste finnas någon måtta, någon rim och zon. Jag verkar inte kunna nyttja den där. Det är någon bugg. Some kind of bug. Kul. Ta den här. Du behöver den. Åh. Aj. Okej, jag behöver ta och lägga ifrån mig lite saker. Och jag kan ta och lägga ifrån mig den. Och så den och den. Jag har massa glas där. Glas känner jag att jag har hellre 30 på mig och den där. För att jag... Och så pilar behöver jag inte så mycket av. Arrows. Den där kan vi lägga bort. Den kan vi lägga bort. Jag behöver ha alltså, power cells. Det är very cool. Så ska vi ta bort plastoids. Sätter ihop dem där. Sätter pilarna där. Hur... Alltså varför får jag inte bygga här för? Vad är det som jag inte får bygga här? Vad är det som är i vägen? Jag fattar inte. Jag förstår inte. Vad vill den? Det är inte Bright Bomber. Clear sight. Destroying debris within the hologram. Är det något debris som är här som jag kan förstöra? Det finns inget debris som jag kan förstöra här. Ska vi tro att den där är lite grann i vägen kanske? Ja, det var det. Det var det. Det var det. Okej, start build. Vad behöver jag då? Jag behöver ha massa wood. Jag har massa wood. Den här ska vi bygga. Vi bygger den här medan det är mörkt. Det här blir awesome. Very cool, very cool, very, very, very cool. Och så ska vara den. Nej, fel knapp. Så, måste göra sådär. Man borde få kunna autobygga det här tycker jag. 1 av 9. Så mycket var det inte att göra då. Men vi ska ha den där. Ska vi ha den och den. Och så ska vi ha den där. Och så ska vi ha den. Den är där. Så. Så tar vi den. Pang. Och pang. Och ska vi ha. Pang. Pang. Den. Oh, den var cool. Den gillar jag. Ta. Not enough resources. Åh. Oh. Plastoids. Jag måste ha mycket mer plastoids. All these plastoids. Där. 50 borde räcka. Tänker jag. Kan det räcka? Det är inte så dyrt här tror jag. Fel. Start build. Den. Så. Och de kostar 2. Det var jättebilligt. Det är ändå coolt. Det som jag tycker är lite tråkigt är att jag är så fruktansvärt långsam. Så här långsam har jag inte varit... Sen plankor. Sen länge tillbaka. Jag vill planks. Där är vi planks. Got to have them planks, man. Var det... Wolfis var där. Jag vet inte. Felknapp. Just det. Start build. Jo. Du. Kom inte till min by och gaffla. Oh, vänta, du håller... Jag tänkte säga att ni... Ta ner ens in. Men skelettus... Urslingus. Nej, men du. Glöm det. Jag fixar. Det är jag som är här nu. Så, och ska vi ha den där. Och så pang, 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 pang. Och pang. 6 av 9. Och så ska vi, ja, självklart ett tak. Där sätter vi den. Och så ska vi pang, pang. Och så ska vi ha en, inte den, utan ska en pang, en P.
hang där. Och så ska vi ha en... Jag vet inte, vad är det som jag bygger egentligen? Lite oklart faktiskt. Så, och så ska vi... You are starving. Jag vet, men jag har massa kött. Det är lugnt. Så, och så tar vi och käkar kött då. Wow. Jag behöver inte för livets skull. Jag har liv. Start. Och sen ska vi ha den där. Peng, peng, peng. Och ska vi ha en peng. Och ska vi ha en peng. Är vi klar nu? Rebel, just det. Rebel Workshop. Den här är cool. Men nu kommer det komma en ny karaktär till mig. Vad säger du då? Åh, bra jobbat. Kul. Ta det här. Grattis. Det är Myrna. Välkomna Myrna. Okej, okay. Ja. Åh. Nu. Ja. Slide. Alltså, nu. Jag ska visa. Yeah! Let's go! Oh, en kista. Den här tar vi. Very nice. Oj, det var ju typ skräpgrejer. Jag tror jag struntar i dem där, för de är för dåliga. Men, ja. Vart har vi Myrna. Ni jobbar på bra. Det är bra. Jag kanske borde ta och fixa mer sängar. Jag kanske borde faktiskt ta och nanna kudde här i min säng. Så att jag ändrar min respawn point om det, så att jag går... Om det går åt skogen för mig. Ja, men jag tror faktiskt vi avslutar här. Vad är det som kommer hända sen? Jo, vi ska invänta Myrna. Och sen så ska vi då ta oss... fel knapp. Kolla kartan. Nu, jag gillar det här. Att nu får jag mycket bättre överblick. Vi ska bygga en bas här någonstans. Så att jag har gjort det. Det blir nice. Att jag har fast travel. Very nice. Även fast det är en ganska kort bit dit att ta sig. Men hur som helst. Vad mer? Kodexen. Det här är ju superbra att jag fått en kodex. Här har vi både spindlar och vi har vargar. Och vi har small fry. Och det är chicken fry och allt möjligt. Very cool. Och så har vi vänner här. Triceratops. Okej. Okay. Jag tycker att den här uppdateringen var fantastisk. Det blev bara bättre. Det blev absolut bättre. Mycket, mycket mer... mer förståeligt. För någon som inte är så skarp. Jag är inte den skarpaste kniven i lådan. Uppenbarligen. Men det blev bara bättre. Och sen så ska vi ta och bygga... Jag kanske sa det. Men här i den här biomen ska vi bygga en bas. Bara för att jag har gjort saken. Och sen ska vi bygga en till bas. Någon annanstans. För att jag behöver göra det. Men det blir nice. Jag vet inte om vi ska fortsätta köra här i den här biomen. Eller om vi ska ta oss till... tillbaka hem och bara fortsätta utforska här. Vi får helt enkelt ta det som det kommer. Det blir riktigt nice. Men missa inte nästa del. Stort tack för att du tittat. Glöm inte bort att lämna stort tumme upp, skriv en kommentar och se till så att du prenumererar på kanalen om du redan gör det givetvis. Så ses vi i en helt ny video. Till nästa gång. Jag som pappan.